Gabriel handla gästin, skaffa sig en apparat. Rågen har man undan lax och häskurräck, och sedan var det klappa och klart. Ja, sedan var det klappa och klart. Moschakok, garottokotok, gör man man i doning så gör man i bro, och snart kom bärsnutan och snå. Arst Gabriel var i bastun, elda och koka ur. Bäst som det var så var polisen ner och sa Oskar inte till lön. Ja, Oskar inte till lön. Moschakok, garottokotok, gör man man i doning så gör man i bro, och snart kom bärsnutan och snå. Arst Gabriel kom i butkun, donin vort i skrot. Jag har fått eget smak i en enda liten skvätt. Jag tänk hör bedrövligt och lätt. Jag tänk hör bedrövligt och lätt. Moschakok, garottokotok, gör man man i doning så gör man i bro, och snart kom bärsnutan och slå. Oh, moschakok, man i doning så gör man i bro, och snart kom bärsnutan och snå. Gör man i doning så gör man i bro, och snart kom bärsnutan och snå.